Det funkar. Okej. Okay. Hey. Jag försökte ringa dig typ 3 gånger, men det kom inte fram tydligen. Ja. Konstigt. Mycket konstigt. Så då fick den låta. Pengapåsar. Alla bossar. Helt värdelöst. Nu ska vi se. Fast är det streamer, får vi se om det går bra. Jaså, det också. Nu ska vi se, är det bättre än 226p? Just det, måste sätta. Åh, titta här! Nej, fast man gör skit. Men headet? Ja, jag har inte huvudet. Self. Nej, men orka ha show head då? Det ser fel ut. Rolagi. Kör. En. Plays of League of Legends. Nej, det gör du inte. Nej, jag torkar inte. Buffering, buffering. Every day I'm buffering, buffering. Kul, ge dem då. Nu är den uppdaterad va? Nej, nej. Inte. Nej. Uppdatera sidan då. Men de är PvP-er. PvE-er skulle jag titta på. Det hamnade i Rain of Fire, men det tog ingen skada. Det gjorde du. Den går på. Den. Där. Bomb. Gott, gott. Self or your club? Vanishing club. LOL. Nej, det är fan min mobil som fuckar upp. Nej, där! Åh! Oh, jag ser det på match! Oh my god, oh my god! Han lagde fri. Ja. Nice. Fast kvaliteten på min mobil är ju dålig. Hör dig i bakgrunden. Oh, fan vad det låter. Oh my god. Hej. Fel. Genom snö och blåst, genom skog och frost, genom murar, genom kärr, genom slår. När du väl står still, då var hjärtat intill. Jag har spårat dig i dagar och år. Som du hjärtat mig, som jag förbarat dig. Jag har ofta sett dig utan att se. Med den tid jag lagt, med den jakt som jag offrat. Det där, är du klar nu? Ja. Nu får du vara på Steamen. Så klippa bort det första matchen. Sensorruta på din bild. Så gör fin. Han är en rogue.
följer en svart ruta vart jag är. Nej, jag har gjort så att jag connectade till YouTube och så. När jag sparade filmen så blev den uppladdad till YouTube. Nu ska jag bli streamkändis. Det här namnet ska jag vilja reporta. Mm. Man har bara flametools på den där. Ja. Det är ju trolleri. Grejen. Det är bara en sån punkt. Men vi kör på, kom igen. Han har bäst burst. Spring då. Häxad. Full häx. Du måste bli... Nu såg att han fick instafullt lead, då måste du hoppa på Shamba, eller Preston på en gång. Cool. För Preston har life-swappan, så han byter ut shamanens liv mot hans liv, så då fick han fullt. Shamanen hade ingenting, men fick fullt. Det var lite lurt, tyckte jag. Mm. Jag hoppade på henne, men då blev jag felad direkt. Full fel som var en häx under den, han heter igen. Nej, det är en kick på golvet. På häxen. Svärdedäger då kanske, det kan jag göra. Ja, sitta på YouTube och se om det. Ja. Nu blir det en bra låt till arena matchen. Är det min? Ja. Kör på kameran. Sen när han swappar så byter, hoppar över, stepper till över till priesten. Ja, men gud. Herregud. Ja, ah, det är det.
Det står väl fel. Jag går omkring i stan som en levande fossil. Vänder snett på soundet från varenda. Vart då? I'm just some guy playing some game. Längst ner, yeah. Under streamen. Some med utan E. Som? Ja, som. Playing some game. Jävla psion. Han är bostad. Det var Rogan. Min mär har blivit sjuk. Min mamma går på fenedrin. Min pappa håller oss in med i sin slottermaskin. Håll dem upp för dig. Nu går han på dig. Det har varit jag sappad. Han är bra. Och modet i mig sviktar och rösten inte.
Yes, gräpspel. Så lite lottan bara på sina statuspåmöjningar. Först var den cheap shot. Och jag tänker, ta trinket på den. Då kommer direkt efter så kommer Kinney shot. Och när den tar slut, då kommer Paralyze på oss. Jobbigt där. Vilken bra svim. Ja. Ska du svima igår eller? Failstreamen 2013. Första svimen. Det blir fail. Året började bra. Ja, det gjorde du ju igår. Ja. Men då svimar vi inte. Läcker polisen. Krille! Oh my god, Krille! Lite shadow damage vi får ta nu då. Har du på dig shadow gyrot? Ja, shadow resist. Always. Yes. Men de ljuger för vi finns ju kvar.
Du får hela jävla jag, hela ånden, bara unikare jag. Inte ens så fjuttig som en morgon och en dag. Finally. Hell yeah. Good. Jag körde en snabb attackerad där. Jag såg. De var lika beredd som du var på, tror jag. Nu ska jag rita min mus. Du ritar din mus. Min mus ska jag rita. Okej, så fint. Hä? Min mus ska jag rita. Jag startade ett program i bakgrunden som ritar hur jag rör musen. Och varje gång så stilla så blir det då en cirkel. Stå inte still. Jag står ju lite still i alla fall. Warrior. Det blir svårt. En on warrior. Ja, han är ensam. Hooray! Du ser det ut som nu. Men 90%. 90%. Alone in there.
Är du hela tiden inne på Move Armor? Om jag är inne? Ja, genom appen. Jaha, jag har inte stängt av. Fan, jag har inte sett. Men det där. Oj, vad lite månader. Ja. Det här spelet inte så stor roll för han. Nej, han är lock. Där fick du inte kasta, lilla vän. Oj då, vad var jag där också? Fick en dans på det, eller? Oj. Ja, men jag tog den. Kick nog tagit. Bra, Jesper! Jag röstar för... Chambi. Fast vore skönt att få bort bubblan på palen så han inte... Eller ja, i och för sig. Kan du dra ner palen och sen Chambi? Ska jag gå på palen? Ja. Jag går på palen. Jobba handsken bara. Just so. Ja, nu har vi en bubbla. Ja. Nej. No. Blinded light när jag kommer ut bara. Gick här bara, wii, fattar ingenting! Where have I? Ja, samma följ. En match till och jag har till svärd, är det en dagger? Jag tror jag ska ta en dagger. Dagger. Det är dagger.
Vad tänkte du aldrig på att vara shamanen? Elemental eller resto? Eller? Vad annat? Klockan blir två och kommer massmeddelande som är till hela Norrköping i Trängselskatt. Jaså? Ja. Hör upp allihopa, nu är det fika. Måste du skicka ett mail om det? Det är dubbel. Han har varit dubbelsappad. Han har 372. PV. Mm. Är det? Vänta 9 innan du sappar. Där han. På 315. Ja, det är bra. Använd coolan. Använd coolan. Ja, då väntar vi ut här. Den bästa killen. Samma water elf. Det skulle ha gjort innan. Vi skulle ha fan tagit med att det hade något annat med. Nu sappar vi på alla sätt och kör tänk. Banan gjorde jätteont. Men jag ska man vara stannad egentligen? Det ja. Pallen gjorde jätteont. Mitchen hade inget sug. Äh? Mitchen hade inget sug. Nej, men han fattar ingenting annat. Men... men det gjorde jätteont på pallen. Han, han slog hårt. Det ser ganska snyggt ut. Vad? Min lilla du. Ja, ritningen. Jag är mer på den övre delen av skärmen än den undre delen. Okej. Okay. För där har jag alla keys. Då behöver vi klicka på. Och så fylla i. Pop. Popper, popper, pop, pop, pop. Två sekund för aldrig ut. No! Nej. Okej. Okay. Ah. Vi möter 3v3 eller 2v3 nu. Ja. Fyra och fyra. Ja, det kommer bli jobbigt. Jaha, det blir jobbigt. Jag blindar ena och sappar den andra. Ja. Ah. Ja. Ah. Ja. Ah. Ja. Ah. Ja, tack. Japp, hopp. Bra gjort. Han trinka. Nej, han använde racial. Nej. Det stod every man for himself. Aha, fast det visar att trinket är borta.
Ja, då må väl Shard kolla. Ah, fuck it. Det är nu du ska komma och ta hans vapen, men skit i det. Vill du bara driva? Ja, men jag är faktiskt nu bara för att du inte gjorde det. Jaha. Aj då. Kan folk sluta vara trollmatcher eller? Om där har jag ju liksom full gear och de bara, nej, vi ska vara här nere på den här ratingen. Det skapar ett nytt team. Ja, det är det de gör, äckligt. Jag har fortfarande tixen på mig. Jag kanske inte ska tänka om. Jag drar bara el. Jag har precis de där två stjärnorna som ställdes på pelen. Men de var grymma. Gillar när två meli ställer sig bredvid varandra när jag är i combat. Det är liksom, ja, tack. Mm. Det är ju win för mig. Ja, fast dansen kommer bli nerfad. Nej, Blade Fury kommer bli nerfad. Ja, men det skiter jag i. Jag använder den bara då. I dubbeldans, eller i dans på dubbeltaget. Mm. Ett hopp. Den verkar vara AFK. Nej, där är den. Blivit skickad, tack. Sappad också. Yep, dead. You're dead. Dead. He died dead. Top, top. Can I buy my sword now? Yes, I can. I will buy sword. Cool. Är du nära att höra? Nej. I got all this cash. And nothing to spend it on. Yes, I do. We do. We do. Do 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 do. We do. Vad ska jag köpa? En litet chest. Nice. Det var lite stor uppgradering. Ja, hyfsat. Jag gjorde samma sak jag då. Jag hade ju också contender innan och så skaffade jag Epica. Yes.
Yes. Save, yes. Yay, no sad punus so. Yay. Non-lethal poison. So beer also crippling. Awesome. Oh then I are wrong. No, yeah. Paralytic. Oh, crippling. Awesome. For some. Lägg ner det där du umgås med bror. Ja, men jag kan sluta. We do. Pop. Yes. Tre vinster till. Kom igen. Det är inte så det är gilden. What? En vinst är inte så det är gilden. What? Whoop. Nej, jag har två svärd också. Whoop. Nu ska jag bara uppdatera dem också. Det också. Ja, kostym i multum. Ja, men det måste man göra. Så jag vet inte om jag ska göra ett tag. 5.2 kommer snart ändå. I och för sig tar ju tag när man kommer få de vapnen. Och... Oj, försvann trappen. Nu landar inte ni. Disarm. Ja. Eller laget vi mötte. Skitspel ju. Jag vet. Första gången jag brukar säga det. Nej. Och så en hole på.
Stealth. Ah, ja. Hypnosen. Oh. Ligg på pall, ligg på pall. Yes, tal upp. Ain't gonna happen, dude. Alltså, vad är det för fel på min mus? Den laggar den. Det var kul, jag kommer få jobb på jobbet imorgon. Ja. Jag jobbade senare än alla andra. Så den jag pratade mest med. Jag tog en post-it-lapp, riv sönder en liten del, skrev YOLO på det och la det under, ja, under musen. Så när den rör så händer inget. Ja, men han är på YOLO. Så har han något tävling med sig själv att få in random ord in i ett samtal. Okej. Ja. Alltså, jag kommer på de mest sjukaste orden. Äggfrukost, kaviarmacka, massa med maträtter, massa med... Fel knapp. Oh, disconnect, what? What the fuck? Thank you.
Yes! Nej! Nej! Min disconnect som gjorde fel. Skit! Ägde upp en idé, Conny? Ja, jag hade upp det. Man skulle varit död om man inte precis hade fått en sköld på prästen. Inte ens kommer ut förrän du blir på. Enter battle. Det är buggat. Asså? Jag får inte komma in. Vad hände? Jag vet inte. Nu frös du till. Nu blev det så. Vi ska näka. Blev jag? Ja. Fan. Lugnt, jag möter ingen som mörker. Jag blir disconnected. Kul! Skitspel. Hey Blizzard, what about the offline mode? Jo då. Möt ett helt lag. Ja, det är bra. Som en sång mellan drömmar och verklighet. Tjejster spelar gång på gång hjärtat sång. Och här står jag en enkel man utan stora och vackra ord. Visst jag gör så gott jag kan, men ibland när mina ord är simpla och små, hur ska du veta då? Tvivlar du? Undrar du? Älskar du? Är det säkert att du älskar mig? Hur du kärlekens alla toner klingar starkt och underbart, underbart. Är det säkert att fick du poppen än? Ska med stråke och min fiol spela högt för kärleken, kärleken. Ja. Tvivlar du? Undrar du? Älskar du? Är det säkert att du älskar mig? Hör du kärlekens alla toner? Klingar starkt och underbart. Är det här? Ja. Bra. Woke up early just in time to sell my car. I have no shirt on but some money in a jar. And as far as I'm concerned, all the bridges that I burned only led me to the wisdom and the glory that I earned.
Oh my god, do I pray? I pray single day for revolution. Ja, nu har jag inte en glad igång. Kul. Okej. Okay. Lilla bubblan är i alla fall inte framme. Slappat på det. He died. You died. Yeah! En till. Tror jag. Eller nå. Något sånt. Vi har två vinster kvar. Shadow Press är rätt på alla. Jag kommer. Ja,
mycket damage jag ökar så jag byter vapen. Mm. Jag ligger på 35,32 plus. Damage? Ja. Jag tror det. PvP power under melee. Aha, PvP power. Ja, 39. Sweet. Tappa Mitch. Yes. Lol. Yes, det var 10 vinster. Är vi kappade? Ja, det är... ja. Topp, topp. Jag ska gå fika igen. Ja, jag så. Ta en fika bra för mig. Ja, det är bra. Ostkaka, tror jag. Nej, ta inte åt mig då.